I den här filmen så vill jag visa dig det fantastiska programmet Smart SDR som går att installera på en iPad. Och ja, det fungerar riktigt bra. Jag har nu använt det några dagar, använt det hemma när jag har varit ute. Och när jag till och med har kört bil och legat och lyssnat på kortvågen. Och det har verkligen fungerat perfekt. Och även när jag då delat bredband från min mobiltelefon. Och jag har också kopplat till en DJ-panel som vi ska också ta en närmare titt på. Att man helt enkelt kan få nya möjligheter med en sån här DJ-panel. Vi kommer gå igenom den här panelen och hur man kan konfigurera den. Jag kommer ge dig tips på hur jag har ställt in den som jag tror kommer att fungera bra för mig här framöver. Och den här DJ-panelen fungerar också till sin Mac-dator och då till iPaden. Och för dig som använder Windows så behövs det en annan typ av DJ-panel för din Windows-dator. Men den här fungerar alltså både till iPad och till Mac, så häng med. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the parkover. Varmt välkomna till SM6 Yrson Air. Och på den här YouTube-kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio. Och till dags dato har vi 995 prenumeranter på den här kanalen. Ja, det är ju helt fantastiskt. Ett stort tack till dig som prenumererar på kanalen, till dig som är aktiv på Discord och som gör den trevliga stämningen där så riktigt trevlig. Ett stort tack. Jag vill också tacka till dig som har skickat in en slant till Buy Me a Coffee. Ja, det är några amatörer här som du ser det här och några andra också kanske som har skickat en peng via Buy Me a Coffee. Du hittar en länk i beskrivningen. Och de här pengarna går oavkortat till att stötta kanalen när det gäller våra tekniska plattformar. Det som gör det möjligt för oss att göra de här filmerna. Så att du investerar bara i att det kommer fler bra filmer med bra kvalitet. Så varmt välkommen att stötta kanalen genom Buy Me a Coffee. Beroende lite grann på vilken radio man har och vilken utrustning man använder så kan man ju ta med sig sin frontpanel för att köra remote. Eller köra sin radio via sin laptop. Men det här med iPad är faktiskt riktigt bra. Och jag som flexanvändare kan då använda Smart SDR på min iPad. Och kan då använda alla de fina funktionerna som radio har möjlighet till. Ja, det är riktigt läckert. Och det är väldigt snyggt att ha det på sin iPad. Och det är väldigt bra överblick över bandet helt enkelt. Och ja, jag måste ju säga att det har fungerat väldigt bra. Jag har haft med mig nu iPaden under en vecka på olika platser och det har verkligen fungerat toppenbra. Och med den här DJ-panelen förstås så blir det ju än mer intressant att kunna komma åt funktionerna på ett enklare sätt. Och jag har faktiskt suttit här i soffan och njutit utav fredagsmyset men ändå lyssnat lite grann på fredagsringen och checkat in via mina blåtandshörlurar och iPaden. Ja, det är ju riktigt spännande alltså, så att nu kan du hänga med din respektive där hemma i fredagsmyset och ändå köra radio. Det är väl ändå toppen. Ja, den här fina DJ-panelen går perfekt att koppla in till din iPad och till din Mac-dator. Men använder du Windows så behöver du en annat märke på din DJ-panel. Jag lägger länk här nedan. Och det fungerar riktigt bra, den här DJ-panelen från Newmark till iPad och till Macen. Jag måste verkligen säga det. Och jag har samma inställningar på knapparna till min iPad som jag har till min dator så att jag enkelt kommer ihåg hur min Flex Radio fungerar. Och ja, jag är riktigt positiv både till iPaden men också till den här DJ-panelen och hur bra det fungerar ihop. Och den här DJ-panelen kostar 700-800 kronor någonting. Och är väl utav en medelgod kvalitet. Absolut bra knappar och så vidare. Och ja, allting fungerar precis som det är tänkt. VFO-rattarna här med runda, de fungerar alldeles kanon och allting följer fint med. Och det är nämligen så här att Marcus som programmerar Smart SDR för iPad och Mac har verkligen gjort fina inställningar med den här touchpanelen så att det fungerar alldeles perfekt. Så ett stort tack till Marcus som programmerar för att ha verkligen gjort ett toppingjobb. Man kan inte direkt koppla in Newmarks DJ-panel till iPaden för att den klarar inte av att strömförsörja DJ-panelen, utan här använder jag en adapter som då kan ansluta både USB-A och Lightning, och Lightning går då direkt till min dator eller till
helt enkelt en originalladdare. Det krävs ju då att det är de här lite större laddarna som kan då strömförsörja DJ-panelen. Ja, visst är den snygg och funktionsvänlig, den här DJ-panelen från Newmark. Och den är så finurlig och Marcus har programmerat Smart SDR på sådant sätt att det enkelt går att mappa för både VFO-A och VFO-B. Är ju helt fantastiskt. Och det är ju då ett MIDI-interface som man går in i MIDI-inställningarna både på iPaden och på Smart SDR för Mac. Och så ställer man in då helt enkelt vad man vill att varje knapp ska ha för funktion. Och här ser du en bild på hur jag har ställt in DJ-panelen. Och som jag nu kommer att testa ett tag för att utvärdera. Och jag har då tänkt så här att vissa funktioner ska vara för VFO-A, vissa för B, men några ska också vara gemensamma. Ja, här ser du då själva VFO-ratten. Ja, det är den som DJ:arna har för att det ska låta så där coolt, och det kan vi också få. Det kan ju låta härligt när man kör den över frekvenserna. Och det är då för VFO-A, VFO-B, och det som ser ut som en volymkontroll är faktiskt en volymkontroll, och den här har jag ställt in för VFO-A och på samma sida då för VFO-B. Här har jag ställt in PTT. Om jag trycker en gång så går då PTT in, och här har jag den som toggle. Det vill säga att man räcker trycka den en gång så hålls den inne, och jag måste trycka en gång till för att stänga av den. Och här har jag för VFO-A och här borta har jag för VFO-B. Man kan också dela på PTT-knapparna genom att den slice som är aktiv, att det är det som gäller, men jag har valt att ha det då för respektive slice eller för respektive VFO helt enkelt. Några funktioner som jag tycker är viktigt att snabbt komma åt är noise blanking. Det är noise reduction och ANF, anti-notch filtering. Och här har jag satt in på ettan här har jag då programmerat för noise blanking och för notch reduction och för ANF. Och jag har gjort så här att jag har programmerat dem här så att det gäller för den aktiva slicen som jag just nu är inne på. Vilket gör att det är enkelt när jag byter mellan slicerna eller med VFO:n att sätta på och sätta av de här funktionerna. Men nu också det att man vill ju gärna komma åt att kunna höja och sänka de här. Ja, det har också ställt in rattarna här för detta. Och den här ratten styrde för noise blankingen. Här har vi en ratt för, ska vi se här har vi noise reduction och ANF. Och på det sättet så kan jag helt enkelt då välja att styra hur många procent de här olika filterna ska fungera. Beroende på vad man tidigare gjort med sin radio så hamnar det ibland dagsknappen i, och då innebär att man kan inte köra SSB. Då fungerar inte det. Och här ser du dagsfunktionen. Och när jag har programmerat knapp nummer 4 här och när jag klickar på den så stängs den av eller sätts på. Det tycker jag är riktigt, riktigt bra. AGC är också en sån där riktigt bra funktion som man vill komma åt, och AGC har ju en så kallad threshold på Flex Radio och är ju helt fantastisk. Och jag har då programmerat den här knappen som heter Master Level på den här DJ-panelen. Jag har satt in så att jag kan reglera den, och det här är ju väldigt, väldigt finurligt. Och vi kan ta en titt här på själva AGC, ser man här. Och helt enkelt när jag vrider den här då så justerar sig den på iPaden och i radion. Ja, det här är väldigt, väldigt smidigt. Byta band vill man ju göra förstås. Och ja, vi har väl lite begränsat med knappar för att lägga in varje band. Men det finns lösningar för det också. Jag ska alldeles strax visa här. Jag har gjort så här just nu att jag kan byta band med de här knapparna. Med 1 och 2-knappen på högersidan. Och här har jag Band Next. Och här har jag Band Previous. Så ett enkelt sätt att helt enkelt kunna byta band fram och tillbaks. Men här ser ni att det finns 4 stycken knappar varav en lyser, och man byter med den här pad-mode-knappen. Och då är det så finurligt att när jag har inne första lampan här som lyser, då fungerar de här 4 knapparna på vänstersidan och 4 knapparna på högersidan på ett sätt. Det vill säga att då har jag totalt 8 inställningar. Eller en inställning för den knappen. Men klickar jag på nummer 2 så har jag ytterligare en möjlighet på den knappen och på alla de övriga knapparna, och även för 3 och 4. Så varje knapp kan programmeras för 4 olika funktioner. Så att här finns det då absolut möjligheter då att kunna lägga in till exempel 80 meter, 40 meter, 20 meter och så vidare här på ett enkelt sätt.
Ibland kan det vara lite frustrerande om man kommer åt själva skärmen och råkar byta frekvens. Och då känns det gott på iPaden att kunna låsa den. Och det finns ju en låsningsknapp, men då trycker jag ju på skärmen och då kan man ju byta frekvens kanske. Men då programmeras den här browse-knappen att när jag trycker den en gång så hamnar hänglåset i. Och en gång till här så släpper den. Och vidare så har jag valt att kunna styra volymen, inte bara för VFO-A och VFO-B. För den här radion har ju 2 mottagare, utan då vill jag också kunna lyssna på VFO-A i vänsterörat och VFO-B i högerörat. Men vill då kanske styra hur mycket volym jag hör i vänster- eller högerörat. Och det har ställt in den här mittenreglaget där att den kan styra då med hur mycket den hör på VFO-A och VFO-B. När man är ute med sin iPad så vill man givetvis se till att antennen är tunad riktigt. Och då har jag programmerat den här lilla hörknappen för tuning. Och när jag trycker på den en gång så går helt enkelt tunen igång och stämmer av antennen. Väldigt, väldigt smidigt. Och jag har ingen funktion för högknappen just nu. Heller ingen för Load 1 och Load 2. Men jag kommer säkert på någonting här framöver. När man kör ett CQ på radion eller vill svara ett DX så kan det vara gott ibland att använda sådana här röstmakros. Voice macros. Och här har jag nu programmerat knapp nummer 3 på högersidan till att köra CQ. Och knapp nummer 4 för att säga min anropssignal. Det är väldigt skönt att när man ropar i en pile-up att inte hela tiden ropa sin anropssignal utan att gott för familjen och slippa höra signalen ljudas genom huset. SmartSDR har ju en app för Macen och en app för iPad. Och man får gå in då på App Store och köpa till respektive system. Och efter du har köpt detta och laddat ner så kan man alltså bara klicka igång själva appen. Och precis som du som använder Flex idag är det ju bara att connecta precis som vanligt helt enkelt. Och här väljer jag att Tap Connect. Och så då kopplar den upp sig. Då hittar den ju då den här smartlinken man har. Och det är då jag kopplar in mig när jag är utanför mitt eget internet. Det vill säga när jag är ute. Kopplar upp mig via min mobiltelefon så blir det då via smartlink. Annars då kan jag välja direkt att koppla helt enkelt direkt till själva radion. SmartSDR på iPaden ser ju likadan ut som till Mac och liknar ju väldigt mycket den versionen så finns det i Windows. Så du som är Flex-användare tycker förstås att detta inte är några konstigheter. Men jag tänker visa lite grann lite tips och tricks för hur man använder detta på bästa sätt när det gäller iPaden. Och man kan ju då välja att byta eller flytta sig i frekvens antingen då med hjälp av DJ-panelen som jag gör här nu. Väldigt, väldigt smidigt. Eller så helt enkelt kan jag ta då helt enkelt fingret och då får jag ta den rätt på strecket här och dra och släppa. Ser inte du när jag gör med själva fingret här. Jag kan nu nypa åt själva fingrarna här. Ska vi se här. Och så blir det. Då minskar jag och ökar jag i storlek. Bandvidden helt enkelt. Jag kan ju klicka på själva fönstret som tidigare. Ska vi se här. Och då får jag fram den här. Den hade jag valt att minimera innan här. Och här kan man då se sin frekvens som man kan byta i och det är väldigt lämpligt att skriva en frekvens här i. Till exempel 14200 och så kilohertz och då flyttar den sig dit. Och här finns ju då en liten rullgrej och fungerar precis som du skulle använda musen. Jag tänker flytta i frekvens och den här tycker jag är väldigt smidig och den känns lite grann som man har en vikt i den så drar lite fortare så flyttar den sig lite fortare. Och man kan ju då här minimera men ändå då behålla själva VFO-delen. Det är väldigt, väldigt smidigt när man använder iPaden och styr det mesta med fingrarna. Jag har valt att synliggöra själva PTT-knappen och det kan man göra genom att gå till View och klicka i PTT. Och det blir ju då väldigt smidigt att ha den där nere. Man kan också gå in i inställningen och välja då om den ska vara push eller toggle. Jag har valt att toggle, det vill säga att jag trycker en gång, håller den igång sändningen och trycker en gång till så släpper den. Det blir då väldigt, väldigt smidigt förstås. När man trycker på själva dörrknappen här uppe till höger så öppnar sig då själva radioslicen. Jag ser då alla mina inställningar och kan ändra power och så vidare. Precis som tidigare. Och här kan jag då flytta mig med musen, rullmusen fram och tillbaks.
I vänstermenyn så har vi ytterligare en dörr och här kommer du åt alla funktioner som tidigare helt enkelt. Så att du helt enkelt kan trycka med fingret eller som jag just nu har kopplat en mus till här. Så att jag enkelt då kan navigera mig fram genom olika funktioner. Absolut inga konstigheter. Som flexanvändare så använder man sig av olika profiler. Och när jag klickar där på default så kommer det upp automatiskt tror jag när man startar upp iPaden första gången. Om inte annat så var det default jag valde. Så jag har nu också ställt in en speciell TX-profil som kallas SM6 YC iPad. Som då har de inställningarna som jag har fått att fungera så bra. Och här nere har jag också en mic-profil. Och här är väl kanske den då viktigaste. Det finns iOS och MacOS default. Sen har mina övriga egna. Och då ska vi se här SM6 YC iPad. Och när man ska sända med sin iPad så kan man givetvis då använda den inbyggda mikrofonen. Eller några slags form av hörlurar. Jag har nu valt att skaffa mig ett par blåtandshörlurar. Eller vad några hade sedan tidigare. Och anslutit dem då via blåtand till iPaden. Och här är det då viktigt att man tar och tittar på där det står iPad. Det vill säga det är ju det ljudet då som kommer från iPaden. När jag klickar där så kan jag då välja micken faktiskt som är på min radio redan inkopplad. Men det ska du inte göra utan det är från iPaden. Och här får man då titta vilken procentsats man har. Det är bra att sätta den ungefär i mitten. För sedan då reglerar också ljudet in ifrån själva headsetet vilket jag också kan titta på. Här har jag valt att ha lite DX på den här profilen. Och jag har valt att ha lite ratio-inställning här. Alltså bredden här. Min low hi-cut 2900 till 100. Går ju att göra lite smalare. Och EQ-inställningarna på den här defaulta inställningen som nu har döpt om till SM6 YC iPad har också lite EQ som jag tycker passar väldigt, väldigt bra till de här hörlurarna. Så att det är då viktigt att titta på. Alltså iPaden, ställa den på lagom nivå. Lite processor kanske om man önskar sig så. Välja en low hi-cut som passar den. Om man nu vill köra lite mer DX så kan man ju välja till exempel 2800 och 200 i low cut. Och ja, vad mer? Och så att använda default-inställningen då som har lite EQ. Så att nu är vi klara egentligen för att prova att ställa in ljudet så att vi har lagom nivå ifrån själva hörluren. För att ställa in mikrofonnivåerna så att du får lagom ljud in till själva radion så behöver du då ställa in själva ljudnivån på din mikrofon som är inbyggd i din iPad eller till din anslutna headset eller dylikt. Då går man till audio, vänstra hörnet och här finns det då framförallt mic volume adjustment eller speaker volume adjustment som man då kan ändra. Då får man ju ta och titta här lite grann då på ARC-nivån. Hur den är och reglera antingen då på volume adjustment eller här då på mic gainen. Men vi tar och provar lite grann här. Och jag står här nu, jag kör ingen effekt alls här och står på en tom frekvens. Jag hör hörlurarna här att det inte är någonting. Så jag sänder lite grann här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. We see Sierra Mike 6 Yankee Code Charlie. Och här såg du att den låg någonstans mellan minus 10 till minus 5 och det är ju det en flex ska ligga när den gör som allra bäst. Så det visar sig att den här nivån var ganska bra. Men annars kan man ta och reglera lite grann. Vi kan ta och prova och sända igen här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och här ser du helt enkelt hur de ökar. Helt enkelt. Ja, och sen har du då speaker volume adjustment här också då för dina hörlurar. Men volume adjustment är ju riktigt, riktigt bra då för att ställa in att det blir lagom med ljud in till själva radion och så får man då helt enkelt justera då själva mic-gainen då i den här radiopanelen. Att vara remote är ju riktigt, riktigt häftigt. Ja, det går ju kanon att vara det med själva displayen, i vårt fall en Maestro eller med en bärbar dator, men iPaden gör det ju så portabelt. Och vi ska titta vilka möjligheter det finns här. Vi har modes och här kan jag då helt enkelt köra FT8 direkt från iPaden. FT8 skimmer. Här finns telegrafidelar här. Man kan ladda ner väderfax, SSTV. Helt otroligt. Och när det gäller tools så har jag då fullt med möjligheter. Jag har bandplanen precis som tidigare. Nu har ju inte den här europeiska bandplanen kommit in här än, men det hoppas vi. Jag kan köra igång med ett kluster och även få upp de här spottarna så fint i
i pannadaptern. Jag kan få fram mina POTA-spottar, PSK Reporter med mera. Och här kan jag också ställa in olika andra delar. MIDI-kontrollen givetvis som vi nu använder. Det finns CTR2-kontroller, olika varianter. Man kan ställa in lösenord och användarnamn för QRZ, Ultrabin, Genus Devices och Command Bar och SAT och så vidare. Ja, det är riktigt fräckt. Det finns ju också då möjlighet att göra voice macros. Och här har jag då valt att göra ett CQ. Och helt enkelt att jag spelar in det här i och programmerar då och ställer in i min DJ-panel att jag trycker då på en knapp här så går detta igång. Är det ju riktigt bra. Ja, vidare så kan jag gå till radio och här kan jag då göra en hel del olika inställningar och få reda på en hel del information. Här har vi transmit. Här har vi de inställningarna som jag har sedan tidigare i min radio som jag har satt in då via SmartSDR i min dator. Men det kan man också då ändra här i. Här finns det CV-delar man kan ställa in också. Phone och det här med mikrofoninställningar. Och det är väl inte så mycket att tänka på när man kör från iPad tänker jag. Men det finns ju då möjlighet att titta på de här inställningarna i alla fall. Och även göra vissa inställningar. Så det är väldigt smidigt tycker jag. Och här finns också då de här profilerna. Man kan då välja att helt enkelt jobba här i också. Tror jag kan säga för mycket. Jajamän, jag kan copy, save och use. Och jag har ju ställt in det här via min dator. Men det finns också då möjlighet att jobba med sina profiler även då i SmartSDR för iPad. När du klickar på kugghjulet längst upp till höger så har du möjligheten att göra inställningar. Precis som du har på SmartSDR på din dator. Här kan du till och med gå till manualen för själva appen. Riktigt bra. Här kan man då enable SmartLink, det vill säga hur du kopplar in dig. Det system som krävs för att koppla upp sig då om man är utanför dina LANet. Ask before disconnect har jag valt och prevent device sleeping. Så det håller igång grejerna. Man kan då skriva in sitt call, sitt stationsnamn som jag har valt att använda iPad, lokator och så vidare här som vanligt. Och man kan ju även då ställa in funktioner då kring olika portar för olika radioprogram. Så det fungerar precis som SmartSDR gör på din dator. För att då komma igång med sin fina DJ-panel så kopplar man ju in den så den får ström och den är ansluten. Sedan går man till Tools i menyn längst upp. Och där väljer man då MIDI-kontroller. Här ser man då att det ser ut som den här DJ-panelen. Och Marcus har ju då programmerat SmartSDR för iPad och för Mac för just den här DJ-panelen. Och det fungerar riktigt bra. Du väljer Enable, inga konstigheter. Du väljer DJ Go To Touch. Kompatibiliteten, samma sak. Och här har jag valt Custom och jag trycker på Edit Mapping. Och här ser jag då hur varje reglage har ett nummer och hur det då är mappat. Det är ju en MIDI-kontroll, en ljudkontroller helt enkelt. Så det är ett MIDI-interface kan man kalla det för kanske. Eller MIDI-kontroller i alla fall. Och här kan man då se numret på de här och vilken funktion det har. Och här kan man då ställa in. Om jag till exempel klickar på en knapp här. Jajamän, då lyster upp grått här. 1027, den knappen då som är knapp 3 på DJ-panelen heter 1027 i MIDI-kontrollen och är då ANF Slice Active. Och här kan jag dubbelklicka eller enkelklicka jag. Och här kan jag då ta och byta funktion helt och hållet om jag vill. Och jag kan då gå här och välja om det ska vara VFO, VFOB, TX eller aktiv. Så det är väldigt enkelt att mappa ihop sin DJ-panel. Och du ser också den här fina bilden hur jag har mappat själva DJ-kontrollen här. Du får väl själv fundera på hur du tycker det är bäst. Men så är använt iPad här under vecka. Då tycker jag det kommer att fungera riktigt bra att använda både när jag kör iPad och för min SmartSDR på Macen här. Så att hittills så är jag supernöjd. Men hittar du på egna grejer här så tipsa gärna på hur du har ställt in din DJ-panel. Det vore riktigt spännande att få veta förstås. Efter att du har genomfört din radiokontakt så vill du givetvis logga denna. Och då finns det en logg i SmartSDR för iPad och för din dator. Jag trycker på logg här. Jag skriver i K-signet och sparar detta. Och då hamnar det i Tools under loggbok.
Och då är det så finurligt om du har kopplat din loggbok till iCloud, så synkas då detta med din loggbok så finns då på din dator. Det här är riktigt, riktigt bra. Och sen kan man också koppla detta till andra loggningsprogram, men det får bli en helt annan video. Men det är ju väldigt, väldigt enkelt att kunna logga när man är på språng, men ändå enkelt få åtkomst till sina kontakter på sin dator när man väl kommer hem. Ja, det här är verkligen ett kul sätt att vara QRV på kortvåg med en iPad. Ja, det är verkligen toppen, och en sån här Digi-panel gör det absolut inte sämre utan ännu bättre. Och jag vill tacka dig för att du tittar. Glöm inte att gilla och klicka i den här ringklockan så att du får meddelande när nästa film kommer. Och om du vill stötta kanalen genom Buy Me och Coffee, länk finns i beskrivningen, så får du jättegärna göra detta. Och pengarna går oåtkortat till digitala tjänster åter till dig som tittare helt enkelt. Tack så mycket. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.